Do you know how powerful you are? If you want to build something big, hard work is the first, second, and third part of the formula. Welcome to Actors Poden. Give the word life and learn from the brilliant minds that are reshaping Sweden. Anybody can do it. Connect with entrepreneurs, small business owners, and thought leaders that will help you reach your highest level. We're going to do this together. This is Actors Poden with Johan Moder Johan Mortensson. Så där, hej Sverige och välkomna till Aktörspodden och Företagssnack, men inte vilka som helst. Jag heter Johan Mod Johan Mårtsson och jag presenterar Magnus bara för att vi ska göra det så himla lätt. Han heter Magnus Thulin och han är från Malmö och han pratar inte göteborgska. Hej Magnus. Ja, tack så mycket. Jag bor ju i Malmö men jag är från Småland från början, men jag är väl en hybrid kan vi säga då. Alltså du är ju ändå skåning i mina ögon, ja. Alltså du kommer, ja. Det blir bara så. Absolut. Det jag vill börja med är fredagsmagi, Magnus. Och jag ska börja med en väldigt magisk berättelse. Och den magiska berättelsen jag ska börja med är så att, alltså, det är en historia då givetvis. Och jag sätter in mig själv att jag är huvudrollen i historien. Men det är jag inte, för jag har egentligen inte med mig historien att göra. Men jag är lite som Krösa-Maja nu. Kom och lyssna liksom. Så är det, va? Men lyssna här Magnus. Jag började med IP-telefoni då, va? Ja, så kände jag så här att IP-telefoni, det är rätt grej att göra. Och så körde jag igång bolaget, jag startade allting liksom, och så omsatte jag 47 000 i första året. Då tänkte man 47 000, det är ju ändå liksom 47 000 i första året, det är så svårt att det, va? Men så tänkte jag spänner bågen, Magnus. Så jag spände bågen så in i långt hela vägen till Finland, spände jag bågen, va? Så släppte jag bilen då, va? Så helt plötsligt så året efter så hade jag ökat omsättningen till 2,2 miljarder. Och då tänker man, shit, Johan, hur många anställde du liksom? Nej, jag anställde ingen. Alltså jag gjorde det själv. Så att jag bara, från 47 000 till 2,2 miljarder, va? Och när jag gjorde det då, ska man tänka mig, shit, nu måste jag ha kostat jättemycket pengar, du vet, med utveckling av bolaget och liksom massa. Nej, plus minus noll liksom. Från 47 000 till 2,2 miljarder, noll, alltså backning då, va? Så tänkte jag, men alltså jag är inte nöjd där, så jag spände ju bågen en gång till. Den här gången spände jag bara bågen till Stockholm då, va? Och så släppte jag då, va? Så året efter, 3,1 miljarder. Och, ja, det är imponerande. Och jag hade ändå plus minus noll i resultatet då, va? Och det jag pratar om är ju den här konkursen som var... Var det ett statligt bolag också, eller? Novacord tror jag bolaget hette, som gick i konkurs. Och där det var en anställd som omsatte 3,1 miljarder när det blev i konkurs. Och resultatet var typ plus eller minus 1400 kronor eller någonting. Och Magnus, om vi börjar med, hur stor är rimligheten i att det här är är riktigt sant och inte... någonting som kanske är lite vid sidan av, så att säga. Vad känner du? Alltså rimligheten är nog nästan noll, skulle jag säga. Jag har ju bara följt det där. Jag har ju sett lite flashar av det. Jag visste inte att du skulle ta upp det. Jag har ju sett lite flashar om det på nätet och sådär. Och jag tror du gjorde en uppdatering om det här någon också. Och alltså, det händer ju inte liksom. Och det borde ju dra öronen åt sig från Bolagsverk och Skatteverk och sånt här. När det händer en sån grej. För... Den tillväxtresan, den har ju fan inte ens Framfab sett ju, eller Google eller Microsoft. Alltså du vet, man kämpar ju typ för att omsätta ut 1 miljon liksom. Alltså du vet, ja, det är helt, ja. Men det är faktiskt... Men har du kommit fram några liksom smaskiga stories där liksom? Vad är det de har omsatt, vad är det de har sålt liksom? Ja, IP-telefoni. Ja, men vad fan säljer IP-telefoni för 3 miljarder? Då har ju nästan varenda svensk hela telefonen hemma ju. Ja, men det är det som är det. Sen vet jag inte liksom varför då. Men givetvis Ekobrottsmyndigheten och Skatteverket, och det är massa myndigheter som är inblandade i det här då. Så att vi vet ju egentligen inte till 100%. Och man, som sagt, man är ju skyldig till man är motsatsen är bevisad givetvis. Men det här är en historia som vi säkert kommer få veta mer av. Och det ska bli... Jag tror nästan att det kommer bli en rättegångspodd på det här just. Så det kan vara så att liksom rättegångspodden liksom hör ju Aktörspodden, alltså alla lyssnar ju på Aktörspodden i Sverige, det vet vi ju. Så att han kommer ju lyssna och bara shit, alltså det här måste jag göra ett avsnitt om, och så kommer han ge oss cred, eller hur Magnus? Ja, för fan, absolut. Jag är ju nämndeman i Malmö tingsrätt också, så jag blir ju extra smaskig. Ja, men du blir det jäv nu bara för att jag har tagit upp det här. Ja, för fan.
Nej, det går ju inte. Jag tar tillbaka, disclaimer på det, jag tar tillbaka det. Ja, det är gött. Ska vi se, Tony säger, äntligen fredag med Mori Johan och wingman Magnus Thulin. Heja, hej på er alla i chatten också. Tjena Tony, hoppas du har fantastiskt bra. Per säger, fyll kyckling i ugnen, naken hustru i duschen, jag med en cortado i koppen, Magnus laddad på tå, Johan kickar micken, nu kör vi. Ja, herregud. Ja, han är dunderladdad här nu Per, alltså. Det är så fantastiskt. Kid säger, tjabba gänget, bubblet är på plats, aktörsbaden på tvn, nu kör vi. Ja, han kör YouTube idag då, eller? Ja, han kör YouTube idag. Ja, snyggt. Det kan man ju rekommendera faktiskt människor. Alltså om man vill hålla det lite gött. Vi startade ju med detta från början, Johan, att det skulle vara lite AV och så. Så jag menar, de flesta människor i Sverige har ju smart-tv nu. Och då finns ju YouTube-appen. Det kan man ju rekommendera. Då kan man ju bara glida in på YouTube-appen. Gå in på aktörspodden, så kan man sitta där i soffan själv. Dricka sig lite GT eller ett glas vin. Eller, ja, man kan ju dricka vatten eller kaffe också för den delen. Ja, det är faktiskt fantastiskt trevligt. Johan säger, tjena gubbs. Han har vin och jordnötter istället. Ja, helt okej. Vin och jordnötter. Öl och jordnötter köper jag, men vin och jordnötter, det är viktigt. Alltså, man måste hålla sig uppdaterad, va? Man alltså, den känns ju, den förstör ju smaken på vin ganska mycket, alltså de där jordnötterna, eller? Ja, om inte han har ett riktigt starkt vin. Det går rakt igenom jordnötterna. Men du, apropå vin, när du gjorde dina häxblandningar när du var liten, du vet när man snodde lite vin och så av sina föräldrar när man var liten, då tog man lite vin och man tog lite gin och man tog lite vodka och man tog lite Campari och hela kittet, så fyllde man igen en sån här, jag gjorde det i såna petflaskor, kommer du ihåg det? Ja, det gjorde jag med. Och så, men vi körde gammeldansk och socker och det var inte alls bra, ska jag säga. Alltså jag har en liten anekdot där. Alltså min pappa hade ju en sån, jag vet inte om han hade varit i Tyskland eller någonting, eller Polen, vad fasen kan det vara. Så han hade köpt hem en sån absolutflaska, du vet, sån skitstor typ Magnum eller vad de heter, 2-3 liter liksom. Och jag gick ju där och tullade den där jäkla flaskan hela uppväxten där, du vet, när man började testa lite alkohol och sånt. Jag vet inte hur gammal man var, men säg att man var 13-14 år eller något. Och varje gång jag hade tagit lite så hällde jag i vatten i den där. För att du vet, det skulle inte synas att man tagit någonting. Och så en dag så skulle pappa ta vodka där, du vet. Han bara, vad fan, det smakar ju bara vatten, den där jävla vodkan, du vet. Herregud. Ska vi se. Ja. Den här vin och jordnötter funkar fint, säger Johan. Och så säger Kid att cortado inte är så lätt att säga. Magnus, hur uttalar man det? Ja, men jag har ju bott i Spanien, heter cortado. Cortado. Kid säger, köp på tvn, alla i familjen kan se. Sambon och grabben är ju lika taggade. Alltså det, Kid, alltså det är ju världsklass, Kid. Världsklass. Är det surround också då, eller? Ja, självklart det är surround. Susanne säger, kör vatten, rent vatten. Och det är inte fel med rent vatten heller. Det är uppfriskande för själen. Nej, det var det jag sa också. Man kan dricka lite vatten eller kaffe också. Vi behöver inte uppmuntra till alkohol liksom. Ja, men vi börjar liksom lite lätt med... Eller lätt, det finns väldigt många tunga ämnen egentligen att köra just nu. Men vi ska börja lite med butiksägarna, Magnus. Reglerna, har du kommit något nytt? Är det samma regler som gällde som förra veckan? Ja, det är ju hyfsat samma regler. Och man har ju även uppdaterat det här för krogägarna. Det här vid alkoholtillståndet vid 8. Att det slutar vid 8. Det är ju även förlängt i början av februari. Så det är ju ganska liknande vad vi varit innan. Precis. Så att vad känner vi? Vi fick ju en liten fråga där. Alltså, är vi för eller emot nedstängningarna liksom som är just nu, Magnus? Om du börjar. Detta är ju skitsvåra frågor och bara svara ja eller nej på. Men generellt så är ju ganska mycket för detta, för vi måste få ner smittspridningen. Sen kan man ju såklart diskutera, servera alkohol på en restaurang om en familj ska käka någonting, om man stänger alkoholservering vid 8 eller 10. Frågan är om det har så mycket påverkan på smittspridningen. Jag är inte alls säker på det, men det är ju lite så att jag förstår ju ändå regeringen, man måste ju sätta gränserna någonstans. Så om man ska rikta lite kritik till regeringen under den tiden som varit, så har man ju hoppat och hattat lite i sina åtgärder liksom. Så på något sätt är det väl bra att det finns någon slags stabilitet och kontinuitet i åtgärden också för att få ner smittspridningen liksom. Jo, men det förstår jag. Men frågan är ju liksom att, alltså, det enda sättet i så fall att få ner smittspridningen, det är ju så fall att stänga hela samhället liksom. Och jag menar, jag är ju egentligen emot en nedstängning sådär. Så att jag tycker ju att oavsett, alltså det är totalt omöjligt för regeringen att efterfölja reglerna som de själva satt. Utan det blir ju den här tjalla på kompisen-syndromet, eller tjalla på varandra bara. Liksom, det blir...
Jag tycker det är helt fel väg att gå. Jag tycker... Och sen är det ju väldigt svårt, i sitt land som Sverige det är väldigt svårt, för vi är inte vana vid den typen av lagstiftning heller, där staten får så mycket makt och sådär. Och... Men jag är ju lite annorlunda, alltså jag håller ju med dig till viss del absolut, men jag har ju förespråkat en korta nedstängning liksom, för att bryta smittkedjor och sånt, men vad fan, det är vad jag tror. Men ja, i vilket fall som helst är det ju jäkligt tråkigt för många handlare och många restaurangägare och vad nu kan vara liksom. Men vi får väl se lite här, jag har kommit lite, sipprat ut lite utgifter om nya budgeten och sådär, med att man ska ge mer nu hoppar... stöd och sådär, ja, till vissa branscher. Och att det pratas också om att, är jag tillbaka? Ja. Ja. Det pratas ju en del om att vissa branscher, till exempel restauranger, också kunna få 100% ersättning för sina fasta kostnader och sådär. Så det kommer säkert mer här, vi får se. Det är ju ganska mycket uppror nu bland restaurangerna, så det är ju väldigt hård press faktiskt på regeringen, måste man säga. Vilket är helt rimligt, tycker jag. Jo, men sen tycker jag det här med kontor och restaurang, alltså inte så, men alltså, det blir ju väldigt skevt liksom. Alltså vi snackade ju förut, så snackade vi om det här med kultur, och det här pratade vi om för alltså förra året någon gång, alltså 4 månader sedan eller någonting, du har uppe det här med att det slår väldigt fel på branschen när liksom idrottsevenemang inte får ske, alltså man får inte, även om man kan sitta jättelångt ifrån varandra, så får man inte liksom gå kolla på fotboll eller ishockey eller hästsport eller vad man nu vill gå och titta på, va? Men man kan gå och sätta sig och käka liksom 12 stycken på en restaurang till exempel. Alltså det slår väldigt fel, och så nu är det ju kontor då istället, att man får ju sitta på kontoret men du ska försöka jobba hemma. Eller du ska, ja, absolut. Eller du bör jobba hemma, säger man. Ja, ja, ja. Det är inget skallkrav, menar jag. Men vi har ju snackat om i den här podden det senaste året väldigt mycket av de här sakerna, att det är väldigt olika i samhället. Till exempel att Liseberg fick stänga ner och Gröna Lund och sånt här, medan man kunde ha öppet shoppingcenter och sånt. Men alltså det är ju ett tecken på att det tar mig lite åt att säga så här, men det finns vissa tecken på att Sverige halkar efter på vissa plan, skulle jag säga, typ lagstiftningsmässigt på vissa områden och sånt här. Och jag tror att det är ju ändå så att Sverige har ju gått förbannat bra i många, många, många år. Och det kan också göra att man blir lite bekväm, tror jag, från lagstiftarnas sida, från riksdagen och sånt där. Så jag tror att Sverige måste nog vara lite på tårna här, alltså speciellt efter den här krisen. Att man är taggade och ordnar liksom lagstiftning utifrån hur samhällena kan, vad som kan hända i framtiden, vad det är näringsliv och pandemier och sånt här. Jag tror det behöver steppas upp ganska mycket från alla partier för den delen faktiskt, vad det gäller lagstiftning och sånt i Sverige, så att vi inte hamnar på efterkälken. För Sverige har ju ändå haft den traditionen att vi har legat långt framme i olika typer av lagstiftningar och sånt där. Men ja, jag är lite orolig. Jag läste en artikel faktiskt häromdagen där man jämförde de nordiska länderna på väldigt många områden, så inte bara ekonomi och så här, på otroligt många områden. Och tyvärr, alltså det är inga stora skillnader, men tyvärr är trenden lite att Sverige börjar tappa lite faktiskt mot våra nordiska grannländer. Ja, precis det. Men vad, om vi då liksom, det som händer, det händer ju nu, så är det ju bara. Alltså jag menar allt ifrån att medicin blir förstört för dålig nedkylning som vi såg idag liksom, logistikproblemen. Och frågan är ju där, vad gick de ut med? Var det juni de flesta skulle vara? Ja, midsommar har de gått ut med. Alltså vaccinsamordningen har ju sagt att alla ska kunna vaccinera sig innan midsommar. Ja, jag har ju varit ute och snackat lite om det, och jag tycker det är inte så jäkla smart att gå ut och snacka så faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. För det bygger ju upp väldigt mycket förväntningar att vid midsommar så ska samhället vara som vanligt. Du och jag har ju haft, vi har ju förespått det sedan förra året, att vi trodde att framåt sommaren att det skulle vara okej. Men det är ju så, det var vi inne på förra podden också, kanske förra också, att detta har ju blivit ett väldigt nästan, som jag tror vi är ganska bra på, vi från näringslivet, att vi förstår nu vad det är som händer. Nu är det liksom produktion av vaccin, det är distribution, liksom väldigt klassiska saker som händer i näringslivet. Och då vet vi ju alla att då kan det bli många flaskhalsar liksom. Vaccin kan bli för gammalt, det kan, ja, som i det här fallet då som du snackade om, det var ju väl i Värmland eller det var, eller i Dalarna kanske det var, att man inte höll det under en viss temperatur. Och sen även alla människor som ska skicka in de här sprutorna liksom, det är en otrolig kapacitetsbrist nu bland att människor som kan ge vaccinen. Och det skapar ju också en flaskhals, så nu börjar det bli klassisk liksom supply and demand här på något sätt. Ja, precis. Och vi kommer att få se lite hur det går. Jag tror att precis lite som du säger, det är lite dumt att vara ute lite väl aggressivt. Jag förstår att man kanske vill lugna många liksom, men det är ju dumt om man försöker lugna någon med att det inte blir så sen.
Ja, men det är ju liksom, det, jag tror inte, det är, de förpassas lite för de här liksom, experterna inom virologi och epidemiologi och på vaccin och sånt här, de kanske går in väldigt mycket utifrån ett vetenskapligt perspektiv då. Men det är ju ändå så att Pfizer, som har gjort det första vaccinet, och AstraZeneca också för den delen, och BioNTech och sånt här, det är ju ändå så att det som händer just nu, det är ju klassisk produktion, det är ju fabriker alltså som tillverkar vaccin. Klassisk produktion, tillverkningsindustri. Och då kan ju väldigt mycket gå fel, maskiner kan gå sönder, strömmen kan gå, kan bli överhettningar, kan bli problem i kapacitetsbrist på elen. Det är mycket sådana här klassiska tillverkningsindustriproblem just nu. Liksom. Och så fort det blir hack då i produktionskedjan så kommer det skapa väldigt mycket förseningar då i distributionen. Mm, precis, det var någon artikel här på Sveriges Radio där om att det var en läkare i Västmanland som har blivit trött på att försöka bygga upp en vaccinationsplats. Det blir väldigt många möten av administrationen i förhållande till framstegen så att säga. Mm. Och det är så. Och Tony säger att jag tror att de flesta seriösa entreprenörer gör sitt bästa för att minska smittspridningen. Och det tror jag med. Helst om man har fler anställda ja. Så ser man ju väldigt bra. Men i vilket fall som helst, om jag tror att om man ska ens överhuvudtaget lyckas med att man ska klara det fram till sommaren, då gäller det att släppa på mycket i det privata näringslivet tror jag. Och jobba med incitament. Ge privata aktörer pengar för att vaccinera per patient eller vad det nu kan vara. Då kommer det bli fart på näringslivet, för att näringslivet är kapitalister. De gör mycket saker för pengar, och då kan, om man har incitament då att man kan tjäna pengar på det, så kommer det gå undan. Så är det. Men alltså Q1 då? Alltså, jag var ju väldigt negativ till Q1 förra avsnittet för det som hängde med. Du var lite mer positiv. Hur är stämningen nu? Nej, men det är så jäkla svårt att säga ju hela tiden här, och man pendlar, man blir ju fan bipolär som person i den här jävla pandemin, för ena dagen är man positiv och sen vaknar man andra dagen så läser man en jäkla nyhet om någonting med pandemin och då blir man negativ, så man svävar ju hela tiden upp och ner och sådär, men jag försöker ju se saker positivt och jag tror ändå att 2021 kommer bli bra, även om det kan vara så att Q1 blir ett riktigt skit liksom, så hoppas jag ändå att vi framåt sommaren att det kan börja tuffa på rejält i världsekonomin, och det är ju världsekonomin vi snackar om nu, den måste ju komma igång liksom, för att det har ju extremt stor påverkan på Sverige liksom. Så bara för att vi blir klara till sommaren, jag menar, är inte våra stora liksom exportpartners, länder och sånt klara då, så blir det ju ändå inte bra liksom. Nej, men jag menar alltså, det är som man inte tänker på, det är typ alltså, mycket handlar om överlevnad just nu liksom. Och när det mycket handlar om överlevnad så blir det ju så att det kommer ju skapas ganska mycket alltså pengar som kommer behövas för liksom framtida utveckling, och man kanske behöver liksom uppdatera saker och nya verktyg, eller kalla det nu vilken bransch du är till, eller nya logistiklösningar, eller kalla det vad du vill. Och de här grejerna som de får liksom komma lite längre fram nu, för nu handlar det liksom bara att man ska se till att hålla sin grundprocess igång och såna här grejer, och det är farligt alltså. Det är riktigt farligt för framtiden. Att om man inte riktigt nu då börjar investera för framtiden, för att saker och ting kommer hända väldigt väldigt fort, och jag tror att alltså konkurserna i sig kommer, alltså det har ju redan kostat samhället. Jag menar, om vi kollar på förra året så är det 1% minskning då, medan i december ökade det enormt. 86% på enmansföretagarna ökade konkurserna i december jämfört med föregående år då. Men jag menar, alltså, så jag tror att det slår ju stenhårt mot egenföretagarna nu liksom. Där, ja, absolut. Absolut. Alltså byggbransch, alltså försäljning, alltså butik, alla de här egenföretagarna som har drivit de här sakerna, det är tufft nu alltså, man ser det. Så att... Och jag pratade en del om förra veckan Johan med boksluten också, och jag tror att många egenföretagare eller småföretagare med några anställda eller sådär, det är klart att de lever ju väldigt mycket i ettårscyklar liksom. Det gör ju inte kanske stora bolag på det sättet, men mindre företag gör ju väldigt mycket det, så man börjar kolla, alltså när det börjar bli dags på bokslut börjar man kolla över ekonomin och så här, och hur ser det ut och sådär. Och jag tror att många kan få ett uppvaknande nu att oj då, balansräkningen är inte riktigt bra just det. Det kan bli problematiskt i bokslutet. Så, och då kan ju väldigt många dra ner på konsumtion, alltså dra ner på sina kostnader otroligt mycket och spara och sådär. Och det är såklart, det slår ju också hårt mot samhället när konsumtionen går ner. Och det kan ju ha en effekt liksom att konsumtionen går ner generellt i samhället. Och då blir det ju väldigt problematiskt alltså.
Men ja, precis. Men om vi spinner vidare lite där, så det finns ju vissa röster som höjs liksom att man har investerat mycket pengar i börsen alltså nu under alltså bara för att försöka få tillväxt på pengarna, så att börsen har fått mycket pengar till upp och börsen har gått ganska bra ändå under covid. Det måste vi säga, eller det har ju gått väldigt bra ändå, får man ju ändå säga, under covid. Men sen är det ju ändå röster som höjs där med USA, och det så är det ju alltid, alltså många pratar ju om att det är en bubbla och det är en bostadsbubbla och det kommer spricka och saker och ting kommer rasa liksom. Vad tror vi om börsen i USA liksom? Finns det en risk att den rasar, eller är det bara... Nej, men jag tror liksom så här att, du vet, de senaste 10-20 åren har ju liksom världen gått så jäkla bra, så det har ju funnits mycket pengar. Många stora ägare och sånt här till bolag har ju haft mycket pengar. Men vi kan ju ta Investor eller Kinneviks eller något sånt där som exempel. De har ju väldigt mycket cash, eller så har de inte cash, så har de väldigt förmånliga villkor med bankerna, så de kan låna pengar till exempel till investeringar och sånt där. Och det är nog resultatet av vi ser på börsen, att det har inte varit så mycket problem, för det har fortfarande funnits väldigt, väldigt mycket pengar i omlopp liksom, som bolag kan investera och sånt här. Och det är ju lite samma sak i USA skulle jag säga, att det finns väldigt mycket starka ägare i USA som har mycket pengar. Och så länge det finns pengar som investeras i olika bolag på marknaden, man kan säga så här, så länge det finns liksom... Alltså, så länge det finns många andra bolag som har mycket pengar som kan investera i andra bolag som finns på börsen, då kommer det tuffa på vad det gäller ekonomin och börsen och sånt där. Men blir det så till exempel att det går ner lite och räntorna kanske går upp på lån och sånt där, så vi får se lite. Jag tror det är lite samma sak i USA som i Sverige, men det kan ju vara så att USA går lite före, och USA är ju ofta före liksom Sverige och kanske Europa på många sätt på det ekonomiska planet, så det blir intressant att se. Nu kommer det väl något sånt supermegapaket här igen nu från politikerna. Jag tror de har väl kommit överens där, både republikanerna och demokraterna i senaten, att det ska komma något sånt megapaket igen. Ja, precis. Men vi är tillbaka till Sverige. Alltså, det jag har sett lite inlägg om av egenföretagare eller företagare i sig, det är ju de här anstånderna som man har tryckt fram. Och de ska betalas nu här i januari. I det då så säger man ju liksom, då har man ju levt utan att betala skatt. Eller man har skjutit fram sin skatt, så att den skattesmällen, det blir det är ju ingen skattesmäll, och det är helt fel att säga skattesmäll, men det känns som en skattesmäll för att om du inte... Ja, speciellt för småföretagare liksom. Ja, precis, om du inte har tuggat igång verksamheten och du kanske brukar betala 30 000 i skatt då, va, under 3 månader, så det är 90 000, så kommer helt plötsligt en faktura på 90 000 liksom, eller ja, så, och du ska betala in den. Vad tror vi om det? Tror vi att det kan komma påverka, och är det bra ens att kunna ansöka om anstånd? Nej, alltså jag tror vi har snackat om det någon gång innan, för ett halvår sedan kanske, så där. Jag har inte varit så himla förtjust av de här anstånden. Visst, det är väl kanske bra att man har anstånd, men det är ju speciellt för småföretagare, så kan det bli väldigt problematiskt med likviditeten. För att det är ju så att om man söker efter anstånd då, att man skjuter upp skatten helt enkelt på framtiden. Det gör man ju av anledningen att man behöver likvida medel, man behöver pengar till löner och köpa in saker och vad det nu kan vara. Och är det så att det blir en väldigt långdragen kris, som det har blivit, att vi har ju kris fortfarande liksom, om man då ska, så fortfarande är det så att man behöver väldigt mycket likviditet för att kunna betala sina löner eller vad det kan vara. Och är det så att man ska betala tillbaka skatterna nu då, så kommer ju det som en, som du sa lite där, som en riktig smäll liksom. Och det kan bli väldigt problematiskt, så, men det kommer nog bli så att man får lite längre anstånd på de här sakerna säkert, om det är så att det hotar näringslivet rejält alltså. Men alltså, fan, det blir problematiskt i framtiden om man har väldigt belånade småföretagare. Alltså. Det kommer bli jag tycker inte anstånd. Alltså jag får säga att jag kan ju förstå varför man kan söka anstånd. Jag kan förstå liksom, om man ser typ att men just nu, men jag ser att vi kommer få in pengar längre fram. Men just nu så kan, liksom så här, då kan jag förstå att anstånd kan vara bra. Ja. Men problemet är ju så här att jag tycker ju anståndet är helt fel om man redan ser nu att jag går väldigt dåligt just nu och jag har inte hittat någon lösning på att lösa problemet, eller om jag inte lägger ner jobbet, eller det inte finns en marknad kvar, eller det finns ingenting jag kan göra, okay, då är det ju helt meningslöst i min värld att kanske trycka upp och säga att men jag vill ha anstånd, för att vad är det som säger att du ska kunna liksom betala igen det? Då lever du på lånade pengar. Absolut. Hela tiden, va? Absolut. Så därför tycker jag att det ska vara... Jag håller helt med dig, Johan. Jag kan ju säga för egen del i mitt bolag, jag hade inte vågat göra det anståndet. Jag hade inte vågat det, för att
man blir ju rätt skraj av den tanken liksom, att man blir skyldig staten pengar. Och alltså jag gillar generellt inte att vara skyldig någon pengar, men alltså staten vill man ju absolut inte vara skyldig pengar liksom. Och då blir det ju, det blir ju en jobbig känsla. Men det är klart att det finns ju säkert en hel del småföretagare, till exempel några som har varit igång i några år, som har byggt en produkt eller byggt en tjänst som man satsat väldigt mycket på liksom. Det är klart, då är det ju svårt att bara, aha, ska vi skita detta nu? Ska vi konka istället? Det blir väldigt svår situation alltså. Men ja, jag kommer återigen tillbaka till det här förslaget som både du och jag var överens om, Johan, från början. Droppa skatter, återbetala skatter, så kanske vi inte hade haft de problem. Tony, sen du tar de stora bolagen utdelningar, om du inte tar stöd från staten 2021, hur funkar det? Jag vet inte, men det är intressant. Det du menar är med alltså, själva pengarna som du kan få av olika stöd, det är olika regler på de olika stöden så att säga. Skulle du vilja ta en utdelning så att säga, eller aktieutdelning, då kan du inte ansöka om korttidspermittering till exempel. Tror jag det, Magnus, eller kan du göra det? Mm. Eller omsättningsstödet du inte kan? Jag blir virrig nu, men det är ju så att man kan ju, generellt är det ju så att tanken från regeringen har ju hela tiden varit att om man söker stöd så ska man inte kunna göra utdelningar liksom. Och det skulle jag skulle gissa att det kommer ju hänga vidare liksom, framåt här. Ja, precis. Och oavsett så får vi se lite hur marknaden är. Men går de stora bässarna, kommer de stora konkurserna så att säga på riktigt stora, välkända bolag, då kommer det darra ännu hårdare kan man ju säga. Den har ju du pratat om innan, den dominoeffekten också. Ja, precis. Så där hoppas man ju verkligen inte, även om man är en egenföretagare, så tänker man jag skitlar fullständigt. Du vet, ICA eller du vet, gå en konkurs kanske man tycker då, va? Men det gör man inte, för att om man tittar lite längre så inser man ju hur många egenföretagare till exempel som gör business med ICA då, om vi tar ICA som till exempel. Och skulle ICA gå så kommer ju de inte få betalt, och så kommer ju de, alltså det kommer ju bli ett riktigt svart hål. Ja, det är bara kolla. Säg typ Volvo och Torslanda liksom, i dina trakter. Säg att de skulle konka, jag menar då konkar underleverantörerna som gör plåtdelar, och lackeringsfirmorna konkar, och sen i sin tur nästa dominoeffekt blir ju att de här lackeringsfirmans hemsidetillverkare konkar, och det blir som jäkla, det bara vrupp. Och liksom alla människor som blir av med pengar och köpkraft som jobbar liksom, alltså förutom då givetvis deras liksom, alltså välmående i privat sätt, det är ju en sak att se på det, men om man ser det bara i pengar så ser man ju att helt plötsligt att du kanske hade ut 25 eller 23 000 innan, och helt plötsligt får du ut, om du har A-kassa så kanske du får ut 16 liksom. Du kommer ju inte ha råd att liksom sätta pengar sprätt på pengarna, så du kommer hålla i dina pengar, så att därför kommer typ butiker och lokala marknader gå ännu sämre liksom. Alltså det är, ja, det får vi hoppas att vi inte kommer i det där, men vi får se lite nu, för att jag tycker fortfarande att mycket handlar om inställning och attityd. Alltså, tror man på någonting? Tror man att det kommer gå bättre? Tror man att det kommer kunna hämta sig? Om alla människor tror samtidigt och börjar liksom leva efter det att man tror, så kommer ju liksom det återhämtas. Men jag tror att attityden och inställningen, och givetvis sen är det också väldigt många människor som har fört illa också, givetvis. Det ska jag inte säga så. Men det jag menar är att om man sitter med på pengarna istället för att investera dem, då kommer det ta väldigt lång tid. Jag sa ju att jag tror att det kommer ta ett år ungefär för marknaden att komma tillbaka. Men frågan är att om det kommer räcka riktigt med ett år, eller om det kommer behöva ta ännu längre tid. Det kommer vi gärna se hur långt det här kommer bli utdraget. Men kommer både det beror på vad man kommer tillbaka. Om man ska komma tillbaka, vad ska man komma tillbaka till? Liksom, det är väldigt svårt. Alltså, en sak som är säker, det är ju att svenska statsfinanser kommer ju bli lidande av den här pandemin i alltså, lätt 10 år, tror jag. Liksom. Definitivt. Ja, men det tror jag ju också. Ja. Och sen brukar det alltid hända något var tionde år, Magnus. Ja, precis. Då kommer det kriser igen. Det har inte riktigt... Alltså, det var ju lite drygt 10 år sedan senaste krisen var. Och sen innan dess så var det ju... Ja, det var ju IT-bubblan i och för sig där på 2000-talet. Och innan dess så var det bankkrisen. Ja, så det är ju 10 år. Så säger jag då att man måste liksom hålla igen i 10 år då. Så kommer en kris till. Så det, ja, det blir tufft. Jag tror att de offentliga finanserna kommer liksom behöva vara strama säkert de närmaste 10 åren. Alltså. Det tror jag definitivt.
Ska vi se, Tony säger helt förundrad att inte konkurserna finns med i dagstidningarna idag. Har du koll, Johan, som vanligt? Hur ligger det till ännu mera? Jo, vi gick in på det lite förut, men jag kan ta det lite snabbt för det. Alltså, konkurserna sänktes om du 2021 med 1% gentemot föregående år, alltså 2019. Så under 2020 så hade vi mindre konkurser än 2019. Det som man ska ta i beräkningen är ju då alla stöd. Alltså, vi har pumpat in miljarder, alltså ja, ganska mycket pengar i precis, och även stött bolag som kanske skulle gått i konkurs i alla fall, måste man ändå tillägga också. Så är det ju. En del av stöden har ju säkert träffat fel på det sättet, liksom. Stört marknaden, liksom. Så är det ju. Självklart har det varit så. Så att vi har ju det konstgjord andning, om så att säga, att vi har kunnat hålla siffrorna så bra som de ändå var. Problemet är ju egentligen, det största problemet är ju december. Att konkurserna ökade 27% i december. Benar man ut siffrorna i december, 27% är ju en väldigt stor ökning procentuellt. Det vet ju alla som håller på med börsen till exempel. Ökning på 27% är ganska mycket pengar. Men ser man då till varför det ökas för 27%, då ser man att liksom alla bolag som har anställda, så har nästan konkurserna gått ner i december, medan ensamföretagaren som ökat med 86%. Så att man ser liksom hur det slår, eller slog just i december, att det är egenföretagaren som far mest illa just nu. Är din take på det? Vad säger du? Varför tror du det är så? För jag tror att det ensamföretagaren är alltid den personen som har, som står på något sätt liksom, som jobbar hela tiden direkt mot marknaden. Hela tiden. Man är direkt en kund. Man är direkt. Man har liksom inte det här framförhållningen på samma sätt som ett stort bolag, och är att man har räknat in ett ramavtal med någon, eller man jobbar med någonting som ska hålla på i 2 år eller sådär. Eller då, så att, medan ensamföretagare jobbar dag för dag också. Liksom. Vet du vad jag tror också? Jag tror till exempel de här ensamföretagarna som är aktiebolag då, och som är, alltså småföretagare är ju generellt ganska, tar jag hand om sina kostnader liksom, och kollar på sina kostnader. Och jag kan tänka mig de här småföretagen då, som kanske är 1 eller 2 anställda aktiebolag. De kanske inte har så höga lokalhyror. De kanske inte har några leasingbilar och sånt här. Och det innebär att då kommer inte de kunna söka några omställningsstöd. Eller ja, du kanske kan söka lite omställningsstöd beroende på hyran kanske till exempel. Men det blir väldigt lite pengar. Så det innebär ju att då har inte de kunnat få några stöd under förra året. Och då har man kanske kunnat överleva då fram till december på detta sättet. Liksom att, genom att spara väldigt mycket. Men nu börjar det visa sig. Så jag är inte alls förvånad faktiskt att det är mindre bolag som du poängterar där, Johan. Susanne säger att det tror hon också. Per säger att det här kommer ett initiativ som piggar upp. Jag vill hälsa våra nya tittare Zack och Emma från Gena. Välkommen till podden. Välkommen. Kid säger det, tackar och hälsar så gott tillbaka. Stort tack till alla som fyller våran fredagskväll. Och Tony säger att lite där internt, ja. Kid säger, Zack säger hej aktörspaden, pappa är bäst. Exakt vad han menar vet jag inte, men heja heja. Heja heja Zack. Jag hoppas du mår bra där ute, Zack. Du får vinka lite till Zack också, Magnus. Vi vinkar till Zack. Hallå, Zack. Det är kutym. Och Zack har grillat korv hos Per. Har du, Tony, gjort det än? Har du varit ute hos Per och grillat än? Men i alla fall vidare. Hur pekar siffrorna då, om vi ska försöka ändå hitta lite positiva saker, Magnus, i samhället? För det är väl ändå bra att vara lite positiv också, liksom föra lite god attityd då. Hur pekar sig från den industrin? Jag tycker ändå man kan vara positiv att vi lever i ett land som Sverige faktiskt, till att börja med. För att det är ändå så att svenska regeringen under lång tid tillbaka har ju varit bra att hålla i pengarna. Både sossar och moderater och allianser och vad det nu kan vara. Och det har vi ju väldigt stor fördel nu, att vi har haft en låg statsskuld liksom. Så alltså, hur än jobbigt och krångligt det kommer bli, så kommer ju vår statsskuld öka något, men den kommer ju inte öka, den kommer inte ens bli i närheten av de statsskulderna som de har nere i Sydeuropa liksom. Så det är ju, det måste man ändå se väldigt positivt på det, och det tycker jag definitivt att man ger mycket skit till politiker i många gånger, men svenska politiker har ändå liksom varit jävligt duktiga med statens finanser i historiskt i Sverige, och det tycker jag man verkligen ska ge både riksdag och regeringar och sånt där, att när det väl kommer en sån här sabla kris, så är det bra att man har sparat liksom, och inte spridit pengar överallt som man har gjort kanske i vissa delar, andra delar av Europa liksom.
Ja, men så är det. Absolut, och det är faktiskt någonting som är väldigt viktigt att just nu när du säger med politiker. Man ska vara positiv just på grund av att vi har agerat väldigt bra oavsett vilken färg du har på tröjan. Håller på så. Ja, men det måste man ju kunna, alltså det är vilka man sympatiserar med. Man måste ju, alltså det finns ju bra politiker i alla partier liksom. Så är det ju. Men hur pekar siffrorna i industrin, Magnus? Det var det jag ville veta. Mm. Är det min känsla jag ska gå på nu då, eller menar du? Eller? Ja. Ja, nej, men känslan är ju alltså att det är klart att det kanske finns en, jag kan tänka mig att det kommer en liten boost liksom nu i samband med vaccinerna och sådär, att man börjar tänka att nu kommer bättre tider. Men samtidigt nu så har ju nog många förstått att det är en ganska lång resa kvar liksom, och det dröjer ganska lång tid innan vi får till någon flockimmunitet. Det kan till och med komma en våg till med den här coronan liksom, som man har sett nu i Storbritannien. Så jag tror ändå det finns en hel del pessimism, och jag tror definitivt att många inom industrin tar det lugnt med sina utgifter liksom. Att man kanske inte investerar i nytt, man kanske skär lite sina kostnader och sånt där, och det påverkar ju direkt de mindre företagen liksom. Så men alltså det är ju samma, det gör ju jag med. Så jag, i slutet, ja, det är klart. Slutet är klart. Av året till exempel så var det så här, ska vi anställa en gubbe till till exempel, ja. Eller en anställd till. Nu var det ju en man i detta fallet, så det blir ju att man säger gubbe liksom. Men ska vi anställa, tänkte jag, vi behöver nog kanske det. Men så på något sätt så känner man, nej men vi får vänta lite, jag får vänta. Ja. Bara för att man är osäker och liksom, och just den osäkerheten, och det är inte bara jag som känner av den som arbetsgivare i det här fallet, för jag menar, titta på LinkedIn till exempel, hur många ser du inte som har den här gröna symbolen, alltså så många som har blivit av med open jobbet redan. Open to work, eller vad står jag precis? Ja, precis, open to work, alltså hur många är det som ni har sett att ha den här lila som står, alltså hiring. Alltså hur många har ni sett som har, alltså du ser ju kontrasterna ganska tydligt, ja, på sociala medier. Det är ett väldigt bra exempel du tar där faktiskt. Man ser ju väldigt tydligt trenden på LinkedIn liksom, hur det har sett ut här under året och även nu också liksom. Så, men det är, alltså det är självklart att bolag gör så, men det gör ju du säger ju det precis, jag har ju också gjort det, jag har ju för fasen skurit av varenda kostnad liksom, som finns i mitt bolag, för att jag kan ju kolla min resultaträkning och min balansräkning, och jag menar jag kan konstatera att jag har bokslut i slutet på april, och jag kan konstatera att jag kommer säkert få ett omsättningstapp på kanske 30-40%. Så det är klart att det måste, så är det ju för alla företagare, man måste se över sina utgifter liksom. Det är inget konstigt ju. Nej, precis. Och det är ju där det är ju så viktigt att alltså man pratar, du vet, nu går jag in på sådana här väldigt sådär, men det är därför man måste också låta företag gå med vinst och inte ta bort all vinst hela tiden med för mycket skatt. Och visst, nu går jag in i kanske dumt att säga det nu, med tanke på att vi kommer behöva skatt för att betala tillbaka skulder och allt sånt här i Sverige, absolut. Men just om vi bara ska se varför ett företag behöver generera pengar, det är ju för sådana här tider, att för att inte bli av med duktig personal till exempel. För ett företag vill ju absolut inte bli av med duktig personal. Alltså det är fruktansvärt svårt att hitta någon till en plats till exempel. Och man är väldigt måna om sina anställda och sina kollegor. Att de ska kunna liksom, leva sitt liv och betala sina räkningar så att säga. Men en arbetsgivare har ju mycket ansvar där. Och därför behövs det alltid pengar, alltså att ligga på hög. Och jag vet inte hur länge de pengarna varar. Och det lär vi ju se snart. Alltså jag är helt enig med det där, och jag tror det blir väldigt viktigt också när liksom, man har ju snackat om det här omstart Sverige och sånt där. Jag tror det är väldigt viktigt att man, det är möjligt att man kanske kommer behöva höja skatterna någon gång, jag hoppas ju inte det, men är det så att man får absolut inte göra detta nu i början när vi ska starta om, för att det kallas ju rekapitalisering. Vi behöver bolag som behöver bygga kassa igen, behöver bygga pengar, lägga pengar på hög, precis som du säger. Det låter ju väldigt sådär kapitalistiskt galet, men alltså, det är som du säger, bolag måste göra vinst och måste kunna ha pengar i bolaget för att klara liksom det operativa dag för dag, klara även om det kommer en kris igen, sådana saker. Det är superviktigt alltså. Det är farligt då med för höga skatter liksom, och speciellt om regeringar nu resonerar med att vi måste direkt höja skatterna bara för att vi har haft kris. Det tror jag är helt fel väg att gå. Jag tror snarare tvärtom. Man måste sänka skatterna för att rekapitalisera bolag, och även privatpersoner, rekapitalisera privatpersoner också för den delen. Ja, precis. Så helst nu om Q1,
kommer gå så illa kanske som jag tror att det kan möjligtvis gå. Och skulle det göra det så behöver vi ha en snabb injektion för att det ska vara bra att vara företag i Sverige och vi ska driva. För att vi har ingen socialistisk marknad i Sverige som väldigt många tror att vi är socialistiska i landet. Det är vi, arbetsmarknaden är väldigt liberal i Sverige. Vi har självklart lite regler men vi måste hålla det liberalt liksom. Det måste, måste liksom. Nej, men ett bra sätt det kan ju vara liksom att satsa mycket på liksom när man ska välsesultat om typ att staten väldigt tydligt skjuter till pengar mot infrastrukturprojekt och sånt. Och det innebär ju i sin tur då att bolag kan bli underleverantörer till de här projekten. Ja, men till exempel så din firma, Johan, elfirma, då kan ni få uppdrag för om man ska bygga ny infrastruktur och sånt här. Så jag tror att det blir väldigt viktigt med den här omstaten, att man trycker igång ekonomin rejält. Alltså. Ja, jag tror också det faktiskt. Jag tror också det blir väldigt, väldigt viktigt. Ska vi se nu. Företagare kämpar röven av sig. Det är fantastiska entreprenörer och vi ska ta och höja dem till en högre nivå var dag. Alla entreprenörer är värda uppskatta sig, Tony. Mm. Och ska vi se, vad är uppdateringar kring Scooby-Doo-kärran? Så jag frågar Per. Det måste vi veta ju. Den är ju synviktig. Nej, alltså, och sen är det det här med alltså, ställa de hårda frågorna nu, Magnus. Helst nu när vi är inne i den här perioden när det kanske går lite sämre. Alltså som företagare och företagskultur att göra om man tar upp saker och ting som man vet att den andra parten kanske tycker är väldigt jobbigt att prata om till exempel. Alltså hur viktigt är det att ta de här hårda sakerna nu även när vi ska starta om det? Hur viktigt är det att trycka på saker? Det kan vara egentligen vad som helst, att man tycker att vi behöver göra så här och du gör fel eller du måste göra bättre. Eller hur mycket ska vi trycka på de här hårda frågorna nu i det här läget? Vad sa du? Menar du mot våra anställda? Sådär? Ja, samarbetspartners mot alla. Nej, men det är klart. Det är klart att det är viktigt. Liksom. Konkurrenskraften. Liksom. Man måste ha stark konkurrenskraft. Och det är klart att det, då måste man ju... Alltså, det är ju så här på något sätt. Alltså, jag tycker ju alltid att man ska vara schysst och trevlig och göra rätt för sig på något sätt. Du stack Johan så jag snackar vidare lite själv. Men då gäller det ju hela tiden, men man får ju inte vara dum vad det gäller liksom affärsmässigt. Man måste ju alltid ställa krav på liksom sina anställda, sina leverantörer och sånt här. För att det är ju skillnad liksom att vara snäll. Man kan alltid vara snäll och trevlig när man gör affärer och när man jobbar mot sina parter. Men man måste ju ändå skapa en affärsnytta. Och affärsnyttan är ju skitviktig liksom, och att man har ett gott affärsmannskap. Och det är ju ändå så att driver man bolag, då måste man ju tjäna pengar. Liksom, och då, klart, då måste man ju vara lite tuff. Då och då, helt klart. Så, ja, så är det. Kid säger där, ska staten betala ut pengar till privatpersoner som har gjort i andra länder? Vad tycker du om det? Ja, helikopterpengar, jag tror att, jag tycker inte man ska göra det generellt. Men det beror ju helt på. Liksom. Nu är det ju så att i Sverige har vi ju väldigt bra alltså, socialförsäkringssystem med A-kassor och i värsta fall socialbidrag och sånt. Det är väldigt stor skillnad i USA där man inte har alls den typen av A-kassor, försörjningsstöd, socialbidrag och sånt. Då är det mer aktuellt att göra sådana här helikopterpengar som det kallas. Att man, ja, men det är ju precis det som de håller på med nu i senaten i USA, att de ska skapa sådana här, utbetala vad det nu är, $1,600 till varje person som tjänar under en viss peng eller vad det är. Men jag tror att i Sverige tror jag inte det finns behov av det, för det finns så mycket säkerhetsnät. Vi har så jäkla välutbyggd välfärdssektor liksom, så jag tror inte det finns behov av skapa helikopterpengar i Sverige. Men med det sagt, det är ändå så att problemet är att helikopterpengar har blivit en väldigt känslig fråga inom politiken. Men jag ska ändå gå emot lite av vad sådana jag känner tycker om den här frågan och säga att det kan finnas en poäng faktiskt med helikopterpengar också. För vill man skapa snabb konsumtion i samhället, att hela samhället börjar konsumera mer varor, man börjar fika mer, man börjar köpa mer chokladbollar och kaffe och man kanske handlar mer leksaker till barnen eller vad det nu kan vara. Då kan det ju finnas en poäng med att sprida sådana pengar. Så, men då är det ju väldigt viktigt, tror jag, att de pengarna går till konsumtion. Att de får inte gå då till sparande. Till att människor som har det okej, okay, liksom, de får ännu mer pengar och lägger det på sparande. Så jag tror det är väldigt viktigt att rikta de typerna av pengar, om man ska betala ut det, till att det går till konsumtion då, så att man konsumerar hos sin lokala butik eller ja, vad det nu är. Men det är bättre att lägga de pengarna på att sänka företagsskatten till företagen istället. Till exempel, Johan, alltså, och det är lite det som jag är inne på. Liksom. Jag tror att i Sverige, kanske med våra välfärdssystem och så tror jag inte säkert att det finns ett behov av det. Då är, men Martin säger något bra här. Han säger i slutändan, är det ju ändå någon som ska betala det. Och det är ju lite ja, det är klart. Självklart, ja. Liksom.
det är klart att det handlar ju på statsskulden, så är det ju. Och jag menar, då är det ju så att vilka ska betala tillbaka det sen? Ja, men det är ju företagare och privatpersoner som betalar personalskatt och sånt där. Och så det finns ju ingenting som är gratis liksom. Det, allting, ja, men det ser vi ju på USA liksom. Alltså, det är ju liksom var fjärde år så ska det komma in en ny person som ska lova och man ska, sitta nu kör vi nu all in och vi ska göra det och vi ska göra det. Så gör ju så nästa år, så det är så efter den perioden så till nästa president så blir det precis samma sak. Ja, men nu ska vi öka ännu mer, nu ska vi öka ännu mer. Och så hela tiden så blir precis. Det bara alltså, på rulle hela tiden. Ja, det är ju ett jäkligt bra exempel du säger där, för det är ändå så att både Obama och Trump, de hade ju, Obama hade ju rätt bra period i slutet i den amerikanska ekonomin, och Trump har ju haft en ganska, det har ju gått rätt bra liksom arbetslöshetssiffror och sådana saker. Men det är ju så här att det är inte svårt att få bra siffror om du liksom, om du lånar upp pengar och statsskulderna ökar, för då har du ju mycket mer pengar hela tiden att trycka ut på olika åtgärder. Och det är ju någonting som många presidenter, både demokrater och republikaner, har problem med i många år i USA, att man lånar för mycket pengar och deras statsskuld går ju uppåt hela tiden. Och det är någonting som måste få ett stopp i USA. Nu är det kanske svårt för Joe Biden att göra det nu direkt, men det tror jag alltså i framtiden, de måste få ett stopp på det där alltså. Precis, sen kan man ju, får man ju se vad det är som händer med just USA, för att jag menar, ska de höja skatterna i USA nu när det är de här tiderna, så kommer jag tro att det inte kommer gå så bra för USA. Nej, precis. Men Trump gjorde det han sa, säger Martin. Men det, om du har hängt med i podden så har vi varit ganska alltså ändå objektiva, tycker jag, både jag och Magnus. Alltså, man får tycka vad man vill, och det har vi alltid sagt. Och vi har aldrig sagt, vi har gett kritik till Trump ibland, och vi ger kritik till både de ena och de andra ibland. Men vi har även sagt att Trump har gjort väldigt många bra saker. Som sagt, med arbetslösheten innan det här och finanssektorn. Och Trump har haft väldigt starka grejer som han också har gjort. Så sen får vi se lite hur det blir nu. Alltså, det är ju inte lätt i covid liksom, hur ska du göra en bedömning om någonting är bra eller dåligt just nu? Alltså, det är jättesvårt. Jag tror ändå sådär, och ja, nu vet de flesta, jag är inte så himla förtjust i Trump personligen, men det är, man måste ju ändå ge liksom, människor liksom, om någon gör någon bra sak liksom, bara för att man inte gillar den personen, så måste man ändå ge liksom, att det, man har gjort bra saker också liksom. Det, men man måste kunna isolera händelser, ja, man behöver inte alltid liksom, inte, klumpa liksom, ja, annars är man ju ohederlig liksom, med sitt sen kommer vi väl se om han blir riksåtalad där, det blir han ut till och med också. Ja, det blir han säkert. Ja, vi får se. Men om vi säger, vi snackar lite om branding, alltså det här med att vi heter ett företagsnamn, men att man döper om sig, Magnus. Mm. Vad säger du om det liksom, om du döper om dig? Att man döper om bolaget, menar du? Är det en positiv grej? Kan man göra något positivt av det? Kommer du få någon effekt? Ja, men det tror jag absolut man kan göra. Om man vill ha en ny start på bolaget, då kan man ju branda om sig. Grejen är att man behöver ju inte byta namn på alltså det juridiska namnet på bolaget. Jag menar, i mitt bolag till exempel har jag en hel del varumärken. Jag har ju Thulin Digital, och sen har jag ju ekoträningen, e-handel som jag driver, har drivit i många år. Så det är klart att brandingen kan man alltid jobba med, tycker jag, ett bolag. Det behöver inte vara samma sak som att man byter det juridiska namnet liksom. Men det kan ju vara ett sätt också att göra lite omstart i sin verksamhet, kanske framåt sommaren och sådär. För det kan ju vara så att man har satsat på något nytt. Man kanske har utvecklat sin produkt eller sin tjänst eller sitt erbjudande, och då kanske man behöver fila lite på sitt varumärke liksom, hur man kommunicerar ute. Ja, precis. Alltså jag tänker mer typ alla, så om du tänker typ alla företagsnamn eller väldigt stora liksom företag i Sverige liksom, så tänker du liksom, är det här ett bra företagsnamn? Alltså tänk typ ICA eller Coop eller Peab eller Skanska, eller alltså jag menar, så tar man dem, alltså det är ju så här väldigt så här korta, snarstuckna namn. Är det någonting man kommer ihåg? Så egentligen, jag är inne på det du säger, alltså egentligen så kan du heta precis vad som helst, utan allting handlar egentligen, vad står du för och vad gör du? Och kan du branda om det? Vi tar typ den sämsta rebrandingen som har hänt i Sveriges historia, och det finns ju, när det fanns ett parti i Sverige som heter Folkpartiet, som döpte om sig till Liberalerna. Är rent i marknadsmässigt, vi skiter i politiken, utan vi bara ser till vad har du fick det för effekt. Så visade det sig att det blev ingen effekt överhuvudtaget, utan det blev en negativ effekt istället. Att man liksom gick tillbaka istället för att tjäna någonting på att byta. Så att man får ändå passa sig också, Magnus. Man ska ju inte, alltså, nej, det är klart, och jag menar speciellt sådana här klassiska varumärken, ja, men säg då Folkpartiet liksom.
Det är ju väldigt många som har identifierat sig då med Folkpartiet och det partiet och sen byter det till Liberalerna. Jag förstår ju kanske deras tanke på något sätt att det är ett liberalt parti och sånt där, att man ville gå mer tydlig med det, men det har ju snarare, alltså jag skulle ju säga att det har gått helt tvärtom, och jag tycker de är ju väldigt otydliga vad Liberalerna är. De har, alltså, men okej, okay, inte har, alla de, liberaler otydliga. Nej, men de har ju jävligt mycket problem nu. Alltså de har ju mycket problem, Liberalerna. Det tycker jag är lite tråkigt, men de har ju, det uppenbarligen är de är ju dåliga i sin kommunikation liksom. Det gjorde Panta på, bytte namn till Bauer. Mm. Nu när de tänkte gå internationellt. Kommer med på måndag om det är på LinkedIn på Simple News. Intressant. Mm, så det ska vara men det är klart, ibland måste man rebranda också, liksom byta sitt varumärkesnamn. Till exempel de här, kommer du ihåg, Carema Care, de som hade så mycket skandaler liksom med äldreboenden och sånt här. De hade ju så många skandaler att de skötte de äldre dåliga och så där, så de var ju tvungna att byta namn för att allting med Carema Care var ju helt förenat med bara skit liksom. Ja, men precis. Jo, men alltså, jo, självklart så finns det ju bra saker att göra det. Men jag tror att man ska göra det av rätt anledningar. Absolut. Att man byter Panta på till Bauer om man vill gå internationellt, det känns ju ganska bra. Men samtidigt, ibland så ska man inte förringa alltså, den svenska förankringen till svensk arbetsmarknad, även om du har ett lite speciellt namn. Alltså jag menar typ, tänk till IKEA till exempel, som har liksom IKEA H&M. Hennes och Maurits till exempel. Liksom. Alltså, man kan bara göra ett smeknamn istället eller en förkortning på namnet istället. Liksom. Alltså, Sverige har ju något ganska väl anseende företagsmässigt ute i världen för att de svenska bolagen du har haft kontakt med kanske är typ H&M då, eller kanske då IKEA som vi tog som exempel. Och det är ganska seriöst, eller det är ganska seriöst, det är väldigt bra bolag. Så det behöver inte betyda dåligt att man går internationellt med ett svenskt namn heller. Jag vet inte, vad tycker du om det? Nej, men det är klart. Självklart kan jag ju förstå att om man heter liksom Görans med massa ån och ön och sånt här. Det är klart att det är svårt att gå kanske internationellt med det, såklart. Vet du hur många Göran det finns i Sverige som du sköt ner just nu, Magnus? Nej, det är klart. Men jag skjuter inte det på Göran i sig. Jag skjuter ju bara ner på om bolaget. Om de heter så. Ja, så det är klart att det är ju ganska viktigt, tror jag, att ha ett gångbart namn om man ska gå internationellt, såklart. Jag menar, IKEA funkar ju säkert liksom, och Hennes och Maurits funkar ju säkert internationellt och så, men hade fråga dig om någonting som låter extremt svenskt hade funkat. Ja, kanske liksom. Det är som du säger. Jag är ju ingen branding-expert. Allting går ju. Man får ju tweaka det på rätt sätt liksom. Så all power to Göran, säger jag bara. Ja, grymt. Men alltså jag tycker Tonys förslag. Han fick ett grymt förslag. Hans första förslag var KGB Karlssons glas och bilrikt. Ja, men han tog inte den vägen för 24 år sedan. Ja, tänk om du hade hetat... Tony funkar ju. Det är bara Tonys liksom. Ja, det är Tonys Auto Parts. Det är ju miljardomsättning bara man har namnet. Ja, men det är klart. Alltså Tony liksom, det funkar internationellt. Den är klar. Gå internationellt, säger jag bara till dig Tony. Du kommer lyckas vad du än gör. Tonys Auto Parts. Ja. Martin säger just det här med branding idag upplever har fått minskad betydelse, och det håller jag med dig Martin till 100%, och det tror jag Magnus också gör. Helst med det här med sociala medier och allting som händer, så just branding spelar väldigt stor roll fortfarande, och man kan bygga in en känsla i namnet och vad man är står för, och absolut det funkar, men det är så mycket brus idag så att det är väldigt svårt att liksom... Alltså branding har ju blivit väldigt mycket bredare också liksom idag än vad det var förr i tiden. Innan var det kanske mer för längre sen kanske man byter logga, man byter namn och sånt där. Då har vi bytt på branding och byter lite färger. Idag är det ju så himla mycket mer aspekter i branding. Det är värderingar som vi har snackat om här i den här podden, och det är liksom synsätt, och vi har den här företagskulturen. Det är också branding på något sätt liksom, och så där. Så det är så jäkla brett. Nu är så många i chatten och folk som tittar. Berätta varför ni gör detta för dina jättar. Vi berömmer inte nog, vi tittar bara. Ja, men det är bra Tony, det är skönt att höra. Men vi ska köra lite så här små grejer ändå, Magnus, som jag mina egna frågeställningar som jag faktiskt har satt med idag. Papper, Magnus. Papper. När kommer papper försvinna helt ifrån marknaden? Aldrig. Du tror inte det? Nej. På varför? Berätta. Nej, men det finns alltså alltid behov av papper. Kvitton är en sak, men alltså i själva företagandet, om man säger, man sa ju att det papperslösa samhället skulle byggas. Ja, det finns inga företagare som köper så mycket toapapper, kan jag lova dig.
Ja, men okej, okej. Jag försöker A4-papper då. Ja, nej, men A4-papper har ju gått ner jättemycket. Och det tror jag, alltså det är ju inte ofta jag skriver ut. Det enda jag skriver ut är ju packsedlar faktiskt på A4. Det är nog det enda jag skriver ut faktiskt i dagens läge. Så det är klart att bara för mig nu på, under min företagshistoria, nu har jag ju liksom allting upp i molnet, precis allt. Det hade man ju inte bara, det var ju bara 10 år sedan så hade man ju inte det liksom. Nu har det ju kommit massa lagstiftningar, man till och med kan ha kvitton digitalt och allting sånt. Så det går ju ner jättemycket skulle jag säga, A4. Men vad tror du om den här tvärtom-effekten? Då liksom, om helt plötsligt alla företag i hela Sverige börjar bara köra digital marknadsföring. Mm. Fungerar inte. Jag menar marknadsföring är ju en annan sak. Nej, men alltså nu hoppade jag. Ja. Nu hoppade jag. Nu, jag kommer tillbaka. Men jag vill bara få en take här av dig. Men vi är lite hett upp i det. Om vi säger alla då håller på med en sak liksom. Fungerar inte det alltid bra med den andra saken då? Även om det, alltså typ, hade inte typ reklam i brevlådan helt plötsligt blivit mer intressant då om ingen jo, annan gör precis, det? Jo, men precis. Vi kan ju ta ett skitbra exempel där, Johan. Till exempel då, om du signar upp dig för ett GSUT-konto, alltså ett Google-konto, ett företagskonto på Google. Det kostar ju månadskostnad då, om du har din mail och sånt genom Google. Då är allting digitalt, precis allting. Men, vad fan händer efter en vecka du har signat upp? Då kommer ett jävla brev från Google. Som ger dig en rabattkupong på Google Ads. Eller en värdecheck på Google Ads. Den hade ju de självklart kunnat skicka liksom digitalt. Det hade ju inte varit något problem överhuvudtaget. Men varför gör de det? Jo, för att precis som du är inne på där. Det skapar ju något helt annat. Får man ett brev idag. Det är ju något helt annat liksom. Så jag tror definitivt att vad det gäller marknadsföring. Så finns det definitivt ett värde för pappersindustri. Och den typen av saker. Absolut alltså. Jo, men hur blir det? Hur tror du det kommer bli? Alltså, det är mer och mer bokföring till exempel. Alltså syfiler man laddar upp på nätet och hela den här biten. Det har ju blivit mycket, mycket mindre papper när det kommer till bokföring. För det är ändå, alltså, det är klart att det finns ju mycket saker i fakturor och sånt där. Och jag tror att, jag vet inte procentuellt hur mycket fakturor som går via mail. Men det är ju bra mycket mer papper fortfarande än vad det är. Alltså till mitt bolag, jag tror nästan jag har 70-80% av alla mina fakturor nu på mail. Alltså. Och bokslut. Ja, 20 kanske. Ja, okej, fine. Men i mitt bolag i alla fall ingående fakturor från alltså leverantörsfakturor och sånt, det är nog 80%. Jag skickar ju inga fysiska fakturor överhuvudtaget. Jag skickar ju alltid på mail. Men det beror ju på lite på hur mitt bolag funkar. Ja, och sådär, 90 men, tror jag nästan jag skulle säga att jag har som inkommande. För att mina stora leverantörer är på EDI. Ja. Exakt. Så det är ju jättestor skillnad. Det är ju, jag menar, bara för 10 år sedan så kom ju fast nästan allt med snigelpost. Liksom. Så det är klart att det är gigantisk skillnad. Det är därför det har ju kommit väldigt mycket ny lagstiftning. Så här att man kan signera digitalt och sånt. Och det kommer ju bara bli mer och mer. Liksom. Jag stängde ett av mina företagskonton för någon vecka sedan. Tror jag berättade om det i förra podden. Och då fick jag ju fortfarande brev liksom, från Handelsbanken. Jag var tvungen att skriva på. Herregud. Jag menar, ge det några år. Nu är Handelsbanken kanske inte de världens snabbaste med utvecklingen, men ge det några år så kommer det vara e-signering också. Liksom. Ja, precis. Jag tror också det. Och jag tror ju att papperna, alltså det kommer försvinna ännu mer. Absolut. Men frågan är om inte marknadsföringspapper och sånt kommer, alltså jag tror nästan det kommer gå upp lite. Alltså, Vistaprint går ju svinbra. Ja, alltså jag tror att vissa... Ja, det går hur bra som helst. Och sen kan det också ha lite att göra med att det har försvunnit ganska många andra aktörer, så att det finns inte så många kvar att konkurrera med. Det finns ju många olika anledningar. Nej, men svensk pappersindustri tror jag ändå kommer... Jag tror det är ju väldigt bra, väldigt fin industri i Sverige och väldigt välskött, väldigt effektiv och sådär. Så det kommer alltid finnas ett behov av papper, det är jag helt säker på. Liksom. Men sen kommer det kanske vara till nya saker och sånt, annorlunda saker och sådär. Vi ska avsluta med en grej. Vi har ju varit inne lite, vi kommer alltid in lite på USA. För det. Men alltså Bidens presidentskap, om man säger, vi ska inte gå in på politik, men man pratar ju även lite så här, påverkan för börsen eftersom det har med företagandet att göra på ett visst sätt. Det har inte påverkats nämnvärt. Vi har typ 0,5% upp på en vecka eller någonting i Stockholm. Men det är väl ett tecken på att... Tror inte marknaden på Biden mer, eller tror de att det är stabilt, eller hur ska man kan ju... Alltså det är ju så, jag menar, det är ju ändå så att det är bara att kolla tillbaka nu när du vet, i media har ju allting framställt så mycket kaos nu de senaste veckorna.
i USA med stormningen av Kapitolium och sånt. Och det har ju verkligen varit kaos på de bitarna i USA. Det är ju ingen snack om saker. Men det är ju ändå så, marknaden har ju inte liksom påverkat sina mycket ändå. Så det kanske är så. Jag tror det kanske var mer förr att marknaden påverkades mer av externa saker som hände i samhället och sådär. Det verkar inte vara så himla mycket nu, men sen vad det gäller Biden generellt, liksom, vad som kommer att bli annorlunda. Det kommer nog bli en mer öppenhet, tror jag, mot Europa, definitivt. Men inte kanske det som många tror. Alltså, det ska man komma ihåg, att Biden är ingen liksom superliberal. Biden är nog liksom en moderate president som har en del liksom protektionism och America first-tänk och sånt också. Definitivt, det tror jag Biden har. Så det är liksom ingen ultraliberalism som många tror att det kommer hända med Biden. Det tror jag definitivt inte. Nej, det kommer bli väldigt intressant. Ska vi se nu, Kid säger, om man behöver med papper så kommer jag att husta. Husta, det är, vad betyder husta? Det är det slänga det, eller ta hand om det då, eller? Vem sa det? Kid. Ja, men jag är ju ingen skåning från början, så jag vet. Ja, men sluta nu. Om jag tror att du är skåning, då måste du kunna de här grejerna. Ja, jag kan bara rullebaur och sådär. Precis, vad säger lagen, Skatteverket? Vet jag inte riktigt var vi var någonstans, Tony. Jag får be om ursäkt, jag hängde inte med där. Men Tony tror också att papperna kommer öka. Och vi ska avsluta, Magnus, för klockan är 6. Och det är väldigt roligt, nu måste jag bara säga, Magnus, att vi körde ju över wifi, för jag hade glömt att stoppa i nätverksladden. Så att du laggade lite. Det laggade lite. Ja, det var inte ditt fel. Men i alla fall. Jag har nätverksladden inkopplad, självklart. Den ska alltid vara i. De som säger att allting med wifi är bra och 5G och 4G, det finns inget som slår den här. Nej. Även om jag jobbar inom digitalisering, det finns inget som slår den här jäkla sladden, alltså. Nej, det är som sagt. Och det, han har hållit en nätverkssladd, bara för er där ute som kanske lyssnar, ja, efterhand. Absolut. Men i alla fall, sökoptimeringen vill jag veta, Magnus, hur går det? Ja, för fan, jag kör stenhårt. En varje kväll. Har du börjat ätas upp lite, eller? Ja, på en vecka har jag 200% upp i trafik. Alltså det säger det där ute, alltså. Det är bara att börja med. Hur går det, Tony? Har du börjat med landningssidor än, eller? Nu har jag varit på det nästan i, alltså 2017 var du med, Tony. Så att nu har jag nästan varit på det i 4 år, Tony. Vi gör så här. Om inte Tony har skaffat några landningssidor fram till, vi kan säga 1 maj eller någonting, då jävlar, då smäller vi in 2 landningssidor till och bara bomba in trafik. Ja, men det gör vi. Vi gör 2 var, Magnus. Ja. Du gör 2, ja, jag gör 2. Ja, det gör vi. Vi fixar det, Tony. Gratis. Ja, vi tar en e-signering på det. Det är tummen där. Ja, vi kör tummen upp, Tony. Vi hjälper dig med 2 stycken, så ska vi visa att det är värt att hålla på med det. Så kan vi ju, och så kan vi, det kan bli roligt, kan vi ju liksom säga resultatet till de andra här som funderar på om de ska skriva någonting och sådär. Kan vi ju bevisa liksom hur jävla mycket det gör att få in mer besökare på ens hemsida. Det är faktiskt väldigt bra. Tony säger, håll kursen. Och det är så underbart att så många kommer med frågor. Jag älskar folk som gjorde ett liv. Ni är många. Underbart, Tony. Johan säger, jag har en landningssida på G. Väntar ni bara? Då väntar vi till nästa vecka, Johan. Så ser vi. Bra, Johan. Kid säger, jag gör en Trump och checkar ut. Ha en fin helg. Du åker till Florida. Tack för en fin helg. Grymt. Och det betyder hämtar. Magnus. Höstar betyder hämtar. Så nu har du lärt dig det. Ja, det är inte en aning om det, men jag tackar så mycket. Det är något lokalt uttryck i Genarp, skulle jag gissa. Ja, jag tror att de har det i Genarp innebandy, tror jag. Det är lokalt, absolut. Det är där de har. Tror jag. Ja, det är helt underbart. Vi tackar så hemskt mycket. Jag heter Johan Mårtsson och jag har haft med mig en underbar. Jag kallar dig co-host nu faktiskt, Magnus. Beskriver. Absolut. Ja, det är fantastiskt. Magnus Thulin, och jag hoppas att ni får en fantastiskt trevlig helg, för att vi tänkte ha det så jädra bra där ute. Får jag avsluta med en grej, Johan? Ja, avsluta med en grej. Idag har jag köpt gin på lunchen, så jag ska ha en GT när jag kommer hem. Jag vill bara att ni ska veta det. Ha det så bra. Ha det bra. Hej.